JLF skulle särskilt lite där från Vättlen som nästan släcker vi i Disney för att lägga. Är det som händer? Ja, det undrar mig alltså vad det är som händer i listen alltså. Men det viskar uppsätter till att komma till list men det var så att vi får färdas golfringen alltså där aggressiva, aggressivt och då vinner det bollar vi jag här var fel och då kommer väl chanser så bränna vet och Gerstvär som har fått fram med köja för kan rikva målen bara på shotlock. Och vi ser natten alltså det är för jävligt inte natten alltså. Och då förra lägger gänger så är väl inte vi att det stund. Jo, det är halt jag just att vara men alltså då vi kommer först sätta lag då kommer bollen på 2 mål och hade en 2 är på upplagt där alltså. Och men det så var det också att sätta lag inte och så vi står här så alltså det vi får mål och då är det riktigt vinna dist. Som Stethavnen nu så ser det ut till att det blir inte det som tid och SJF skulle stryas för släppa undan. Är det något som tänker det kom? Ja, det är ju tänkt också några särskilt alltså men så var det här alltså det är inte behagligt stå över och alltså. Jag har sagt att flera från spelaren går över men alltså nu måste jag börja spela 30 år långt och vi ska spela ner då det skulle vinna några distras. Så det är ganska arbetshandskar som skulle mer på nu. Ja, det har du sagt. Ja, det är så avgjort. Ja.